Lördagskvällar hos Plura bjuder på sköna gäster. Gillar du sangria? Alltid går ner, jag lovar. Massa sprit för helvete. Massor med Måns. Det var några rykten om att ni två var tillsammans också, eller? Nu håller du käften. Och stämningsfull musik. Ja, jag är lite förtrollad faktiskt. Pluras kök, säsongspremiär lördag 18 augusti på TV3.